Ja, så nu på förmiddagen så har vi haft en genomgång av hur själva programmet fungerar, hur man kan använda det. Och en av de viktiga delarna som jag känner i med talsyntesen är att man kan ta till sig mycket mer text på kortare tid. Och det öppnar upp för så helt annat sätt att ta till sig information. Och när jag började använda talsyntes själv så kom jag ganska snabbt upp i ganska höga hastigheter av läsning. Alltså jag kunde lyssna mycket, mycket snabbare än vad jag läste med ögonen. Jag kanske kunde läsa uppåt 5-6 gånger snabbare. Och så blev jag inte trött heller när jag läste. När jag läste med ögonen så blev jag trött efter så här 20 minuter kanske. Eller redan innan. Jag blev kort eller... Jag blev trött efter en sida, efter väldigt kort tid. Så det gjorde att jag helt plötsligt kunde ta till mig otroliga mängder med information. Så bland annat så läste jag, började läsa tidningen för att sätta mig in i, bli allmänbildad. Så jag läste typ DN varje dag från början till slutet i princip. Och där kunde jag liksom markera en text och sen bara lyssna igenom den, ta nästa och lyssna igenom. Så det gick ju, jättebra. Men efter ett tag när jag började studera igen och ville lära mig mer och man lärde sig mer och mer komplexa saker så att kunskap byggde på annan kunskap, då märkte jag att det funkade inte riktigt. Utan jag kunde plöja mig igenom texter ganska snabbt och förstå ungefär vad de handlade om. Men så fort det blev komplexare så gick jag bet på det. Så att då blev det... Jag hade inget bra sätt att fånga upp informationen helt enkelt. Den åkte in genom... jag fick en förståelse men jag kunde inte memorera den, så kanske man ska säga. Och så helt plötsligt hade jag så mycket mer information än vad jag kunde göra någonting vettigt av. Så det var då jag insåg att jag måste göra på något annat sätt. Och det var då jag började kolla mer om studieteknik. Och jag hade blivit intresserad för studieteknik många gånger förut. Bara det att det centrala i jättemånga av, eller de förändringar jag lärde mig, det var just att man skulle skumläsa information. Alltså skumläs först, så får en bild av texten. Men om man vet att man, jag har inte en chans att hinna klart allting som ska läsas innan tentan. Då, i mitt fall var det bara att jag böjde ner i huvudet och började så läsa typ från förorden i princip, vilket jag absolut kunde skippa. Men det var någon stress att man bara liksom försökte liksom ta sig in, börja så snabbt som möjligt. Så därför så tänkte jag att när man väl börjar med talsyntes, när man liksom börjar använda det, då är det dags att introducera studieteknik igen. Och inte ge en så här ska du göra en fullständig beskrivning om studieteknik, men mer en så här introduktion till så här kan det fungera. Så då tänkte jag bara snabbt säga hur det var för mig nu i början när jag började med talsyntes. Så det har jag liksom redan sagt lite grann, vill säga. Så precis, det tog tid för mig att lära mig hur jag skulle läsa. Och jag hade ganska mycket flyktbeteenden, så att när jag väl hade läst en text och gå tillbaka och sätta mig och jobba med det var ganska svårt liksom, att läsa den igen och så. Det var, jag ville komma vidare och sen så kom jag vidare så pass långt så jag inte förstod, så slår jag bort texten. Och just det, en av de sakerna som var svårt för mig, det var just detaljerna i de här texterna som jag läste. Jag förstod oftast på ett ungefär vad det handlade om. Men så fort det blev komplexare så var det allt viktigare att ha med detaljerna för att kunna gå tillbaka in i vissa delar och förstå dem. Så lätt för sammanhangen, ja. Just det, det var det jag sa. Det blir mer intressant sen när man har ett sammanhang så blir det lättare att bygga på med detaljer. Och jag
Precis, jag är ganska kreativ, men jag är inte så kreativ när jag som håller på med papper och ska göra prov och sånt. Och så ska man lära mig nya saker som jag kan ha användning av. Då blir jag väldigt motiverad, men i skolan är det väldigt mycket ofta att man ska lära sig saker som är bra att kunna, men man kanske inte ser exakt hur man kan använda det just då, men man kan använda det långt senare. Och sen har jag ju svårt med så här deklarativa beskrivningar. Alltså, jag kan förstå ett sammanhang ganska bra, jag kan förstå någonting ganska bra, men när jag återger det så behöver jag typ återge det i exempel mer än när jag kan säga att det är de här sakerna som är viktiga för det här. Eller i den här teorin så är de här sakerna som gäller. Utan jag kan typ resonera mig fram till vad som är viktigt. Och det är också en jätteviktig egenskap, men det görs inte så bra på prov. Och prov är oftast på papper och de är oftast ganska... Alltså det är oftast deklarativ kunskap man ska ha. Det är sällan man har så här, att man kan resonera fritt. Det blir allt mer det på universitetet och det passade mig bättre. Men även i det så är det under tidspress på papper och man ska ändå i bakhuvudet ha med att okej, det är de här 10 sakerna som är viktiga för mig i det här svaret. Men jag kanske snör in på någonting jag tycker är jätteintressant och viktigt skriven det, men jag får bara med en del av svaret. Ja, så det som händer när man har en talsyntes, det är att det blir möjligt, man kan helt plötsligt läsa som alla andra. Alltså man kan läsa snabbt, man kan läsa långsamt. Man kan läsa om flera gånger. Man kan skumma, som sagt. Och när man som dyslektiker, och det här gäller ju väldigt många när man läser tråkiga texter också, att man slutar läsa. Och jag vet folk som inte är dyslektiker som använder Tortok för att läsa texter som kanske avtalstexter och så vidare, eller informationstexter som kanske inte är jättespännande. Och då när man lyssnar, då kommer texten hela tiden, så då blir det att man fortsätter att lyssna. Man behöver inte aktivt få sig själv att läsa texten, utan man måste typ aktivt sluta läsa så att det blir lättare att ta sig igenom texter. Och i mitt fall, då alla texter är en kamp, så blir det här jättestor skillnad att kunna lyssna. Och så frigör man massa resurser. För att när jag läser med ögonen, då anledningen till att jag blir så trött efter en liten stund är för att jag måste lägga så mycket tid på att avkoda varenda bokstav, stavelse, fonem, sätta ihop det, skapa en mening av det, förstå vad det betyder och sen göra det med nästa mening, hålla första meningen i huvudet och så vidare. Och det gör att när man väl gör det, då har man så lite resurser kvar för att resonera kring texten. Och i det resonerandet så blir det att man memorerar eller att man funderar på vad behöver jag komma ihåg och så här, hur kan jag komma ihåg det där ordet, vad det betyder, så kan man hitta på någon så här minnesteknik för att, eller någon vad ska man säga, någon minnesbild för att komma ihåg de olika sakerna. Men om du är helt slut av att läsa texten, då blir det svårt att göra det. Så det medför den möjligheten. Och sen har vi haft sådana, se hur snabbt man kan följa med i texten. Och då är det, nu gör vi inte det, men annars man kan prova med en talsyntes. Ja, ni kan göra det om du vill, i och för sig, ni som har datorer. Men det är mer för att visa att när man är intresserad av talsyntes, när man börjar med talsyntes, så är det lätt att tänka sig att jag läser långsamt, eller den här personen läser långsamt. Så nu tar vi och inte spelar så snabb talsyntes för den här personen. Men jag tror att, eller jag vet att det har inte riktigt en sån koppling. Man kan lyssna jättesnabbt även om man läser långsamt med ögonen och även om man talar långsamt. Jag brukar få att jag hör att jag talar ganska långsamt, men jag kan lyssna mycket snabbare. Jag tycker om att lyssna snabbt, tappa lätt fokus om jag inte får lyssna snabbt. Så därför så har vi mer här att man kan låta eleverna eller studenterna försöka hitta så hög hastighet som möjligt och fortfarande hänga med i texten. Och det är inte det att det är jättebra att lyssna snabbt, men det är bra att lära känna den möjligheten, se vad som händer. Är det så att fokus ökar när man gör det? Och hur snabbt kan jag läsa och fortfarande hålla
förstå texten, för då är det ett verktyg i att kunna skumma texten. Eller det är det man behöver för att kunna skumma text. Ja, gemenskap är ju, det är en så här jätteviktig komponent av studier. Och om man kan liksom läsa i samma takt som sina kompisar, då kan man också vara med på samma diskussioner som de har. Och man kan sitta tillsammans och plugga. Som när jag pluggade, då kunde man säga att vi typ kollar igenom de här sakerna, läser igenom dem, så diskuterar vi det efteråt. Men i och med att jag inte hann läsa igenom de grejerna, då var jag lite utanför det. Och jag vet att hade jag sagt det till dem, att jag hinner inte läsa det här, skulle ni kunna typ läsa och jag bara hänger på. Så. Men jag hade inte det självförtroendet, så att för min del så blev det med att jag pluggade själv och sen var jag med på vissa så här tillfällen på slutet när vi pluggade tillsammans och repeterade mycket och sånt. Men det här ger en möjlighet till det, att man kan studera tillsammans. Och precis, och då kan man ju delta i diskussioner. Och det är ju jättebra för att fördjupa sina kunskaper. Få massa frågor. Just det, och om man också bestämmer sig för att nu ska vi läsa de här olika delarna och sen så redovisar vi för varann, då läser man på ett helt annat sätt. Då läser man för att kunna återge. För att om man bara läser för att man tycker det är intressant och så, då är det risk att man förstår det ungefär. Men om man vet sen att nu ska jag förklara det för någon, då har man en helt annat fokus på texten. Och ja, precis, du kommer läsa på ett helt annat sätt. Just det. Och då när man väl är i det, att man kan liksom studera med andra, då kan man ju fråga och förklara för andra. Och det så läser man ju på ett annat sätt när man vet att man ska förklara för någon annan. Men sen också när man förklarar för någon annan, då blir man också tvungen att konkretisera ännu mer och vara ännu tydligare. Och då tvingas man till en djupare förståelse, bredare förståelse av texten. Man har ju nu möjlighet att skumma sig igenom texten med det här. Men man har också möjlighet att läsa mycket långsammare. Eller läsa kanske på den hastighet som man läste förut, men då läser man på ett helt annat sätt. Då har man helt plötsligt, då blir det en extremt noggrant sätt att läsa. Medan tidigare så har det kanske sett som att man är väldigt noggrant för att man har läst väldigt långsamt. Men man har ju typ läst vid sin fulla hastighet. Så det har inte alls varit så noggrant. Men det är enda sättet man har kunnat läsa, så då var det jag beskrev att man, det går åt mycket energi och så. Men nu kan du välja mellan att du kan skumma en text och du kan gå tillbaka till någon del och läsa den väldigt långsamt, eller stanna upp i något som du tycker är svårt och läsa den långsamt. Så då har man helt plötsligt, som för alla andra. Så just det, det ena sättet då, det är att vissa tycker om att gå in på detaljerna och förstå varje detalj och sen så skapar en helhet efteråt med det. Och sen så andra tycker om, som jag, att få en bild över allting, alltså hur allting hänger ihop. Och sen har jag som ett skelett som jag kan bygga på med detaljer. Och så troligtvis så växlar man mellan dessa. Och det, ja, det gör jag, och jag tror att de flesta gör det, att man hoppar fram och tillbaka mellan dem. Ja, så det leder mig till studieteknik. Jag har gjort en liten miss här, märker jag. Jag har satt alldeles för mycket text. Och jag gick igenom den här, men då har jag ju en talsyntes. Och nu när jag ska stå här och prata så märker jag att det blir svårt. Så ni får ursäkta mina pauser ibland. Det för mig till någonting ganska viktigt här. När man studerar, då använder man ju gärna något sätt att anteckna med. Och det sättet som jag hittade, det var
mindmaps. Och jag är extremt textorienterad. Som ni ser. Jag gör ritat så mycket krumelurer och sånt som jag vet att många andra gör. Men det medför, om man har en sån här, det medför att jag kan sparka igång TorTalk här. Och så kan jag ta, nu ska vi se var vi var någonstans. Vi var här. I den där. Att, i och med att jag har elektroniskt studieverktyg. Och sen har vi gjort att TorTalk ska fungera med precis alla program. Det är en av våra, så här, en viktig sak för oss. Så det betyder att man kan då använda det här verktyget som är helt gratis. Alltså det här mindmap-verktyget. Så kan man skapa sina anteckningar här i. Och sen så när man har skrivit som nu, jag har gjort det här, jag skrivit alldeles för mycket text för att kunna stå och läsa upp det här. Men det är även när jag sitter och studerar, om jag har skrivit mycket text, det blir jobbigt för mig att läsa igenom det. Men då kan man bara helt enkelt markera den noden man vill läsa och sen trycka på play. Man kan angripa text så här, nu när man kan lyssna snabbt. För mig var det inte möjligt tidigare. Börja på en hög nivå och gå från övergripande till detaljer. Ah, det var det som det stod. Man blir så stressad när man står framåt om man ska läsa någonting om man har dyslexi. Just det, ja, men vad bra, du vet jag ska prata om också. Och jag fick visa det här snygga, alltså hur saker och ting kan hänga ihop och vilket bra verktyg det kan vara med mindmaps. Ska vi se om jag kan hoppa in rakt in i presentation där. Vi provar. Var startar jag den där? Där var vi. Ja, så med den här punkten så vill jag prata om hur man kan angripa sig en text. Och ni här som inte har dyslexi, ni kanske redan gör så här, eller så är det någonting som ni också skulle kunna prova. Men om man tar då en klassisk bok som man studerar. Det här gäller ju också rapporter, men det kanske är mest typiskt då för en bok. Då kan man börja med att man läser igenom hela innehållsförteckningen och ser vad boken handlar om. Så man har liksom en väldigt övergripande koll. Efter det så läser man inledningen till boken och kanske till vissa kapitel. Ja, precis. För just, man läser inledningen, då har man koll vilka kapitel det är. Sen så kanske boken har någon introduktion också som man vet vad den handlar om. Och sen så kanske man går igenom några kapitel som man tycker är intressanta. Man läser inledningen i dem. Kanske hoppar till nästa kapitel och så vidare. Så man har ganska bra bild av vad boken handlar om innan man går djupare ner. Och sen så kanske man läser ingresser som brukar vara då i början av varje del av de här ska man säga, styckena eller delar av kapitlen. Och efter det kanske hoppar förbi hela vägen till summeringen så att man liksom får ännu mer bild av typ vad man har kommit fram till så man sen kan läsa mer aktivt och se varför man har kommit fram till vad man har kommit fram till. Och sen så för varje hela tiden när man läser så kan man jag tror inte det sitter så många dyslektiker här inne men någonting som känns tungt det är att ge upp en text för oss. Det känns som ett sånt misslyckande. Men nu när jag har läst mycket mer och jag läser metasyntes och ser mycket mer texter så har jag typ lärt mig att vissa texter kanske inte riktigt passar för det jag håller på att plugga just nu. Och i ärlighetens namn, vissa texter är ganska dåligt skrivna. Man kanske kan hitta något annat som är bättre skrivet. Eller att, ja, nej, men det räcker väl som anledningar. Och om man då har lite mer tid på sig att sätta sig in i något annat, alltså när man läser snabbare, så kan man göra det.
Men jag vet att för många dyslektiker så tar man det på sig själv att okej, det är upp till mig att fixa den här texten. Ja, det är så mycket jobb så man kan inte riktigt avgöra att det är en text som inte passar. Så jag har slängt in det här. Jag tycker alltid att man ska fundera på, finns det en annan text man kan läsa? Ska jag skippa den här texten? Så jag har skrivit det alldeles för sent och ge upp en text. Precis, så man har tid att hitta en ny text också. Sen alternativ till litteratur. Så då, man har ju skolans litteratur, man har ju kurslitteraturen här. Alltså, biblioteket har ju massa e-böcker som man nu kommer åt med Tortok, och man kan ju scanna böcker och sånt också. Men sen finns det ju massa böcker att köpa också. Ja, det finns Amazon, om man studerar så är det oftast, finns det också mycket litteratur på engelska. Och då kan man köpa från Amazon. Och då kan man få hem det i form av, som jag skrivit det här. Precis, då kan man få hem det i form av Kindle-böcker som det heter. Och då kan man öppna de böckerna på en dator. Så att texten blir synlig på dator. Och då är den givetvis låst, som är många e-böcker och sånt. Men med den här OCR-rutan vi har kollat på, då kan man ju läsa allting, allt möjligt. Wikipedia kan ge bra förklaring av begrepp. Som kanske bara dyker upp i boken, så kan man svara, så kan man söka där. Eller man kan bara googla egentligen, så hittar man en massa olika förklaringar. Och just det, som jag läst mycket psykologi och mycket om hur hjärnan funkar och så. Och ganska så här svåra texter ibland. Och ibland har det varit så här långt över min skalle. Så då har jag gå tillbaks och eller jag hittar så här Neuroscience for Dummies, som är en så här serie, de har alla möjliga grejer for dummies. Och det har faktiskt varit super. Så att det är samma sak. Det tror de finns faktiskt på Amazon också, men de finns överallt. Men man måste förstå att nu när man kan använda en OCR-ruta så allting kan läsas upp, så har man helt plötsligt en hel värld att söka information i, så man är inte så här begränsad till det som läraren ger en eller till det som finns på Legimus eller vad det nu är, utan man kan liksom, man kan och man ska leta överallt. Readly är också en variant, och det finns massa varianter av det, men det är tidningar på nätet och de finns också digitalt då, så då kan du läsa dem med OCR. Och som jag säger, journalister kan ibland förklara bättre än en professor. Och om man jobbar helt med att få en text som funkar för många och ska vara lättförståelig, någonstans hyfsat lättförståelig, då kan det vara en bra ingång till många ämnen. Så då rekommenderar jag att man kan läsa sådana. Jo, och sen finns det ju också, det här tog mig jättelång tid innan jag kom på det själv, men om man kollar på YouTube så finns det ju jättemycket bra information där. Och många dyslektiker, de kollar redan på instruktionsfilmer på YouTube. Men ibland så dyker det upp mitt i allting, istället för att de beskriver vad de gör med ord, så har de skrivit en lång text om vad de gör. Så då kommer texten upp där på YouTube. Och då kan man inte markera den och få den uppläst. Då blir man ju sittande där. Men om man lägger den här rutan runt YouTube-filmen, då kan du så fort den där texten dyker upp, trycker du bara på play-knappen så läser den upp det där. Och oftast, i och med att du läser ungefär samma hastighet som någon som läser med ögonen, så behöver du inte hålla på och pausa filmen, utan ofta kan du bara trycka på den så läser den igenom och sen så rullar filmen vidare. Det är supersmidigt. Det tog mig, efter att jag hade utvecklat själva den här rutan, för typ, det tog mig flera månader innan jag kom på att just det, jag kan använda den här också. Så jag har successivt så här erövrat områden som jag inte hade tillgång till tidigare. Ja, och det är
Det är typ allting jag har att säga om studieteknik egentligen. Och framförallt att det här är bara en intro. Så här, de här grejerna kan man tänka på. Men sen finns det jättemycket att lära sig. Och på universitetet så har ju ni kurser i studieteknik. Och studievägledningen kan man ju vända sig till. Och biblioteket och så vidare. Och få mer info om hur man gör. Men jag har också några idéer om hur man ska komma igång med talsyntes. För att många kanske bör testa talsyntes, men det funkar inte riktigt på en gång. Eller man försöker få igång en elev och det eleven kommer tillbaka och inte använder det. Och det kan jag förstå, full förståelse för. För att man kanske inte ser att det kommer hjälpa en. Och så. Och man kanske har provat en uppsjö olika saker som inte har funkat så bra för en. Men jag tror att det här verkligen kan funka om man ger en chans. Och en sak är att man kan ge sig själv en läxa. 15 minuter om dagen, om man ändå sitter och studerar, så tar man i början 15 minuter, tar man med talsyntes och provar. Och sen efter det ska man gå tillbaka till sitt tidigare sätt som man studerat på. Men att man gör det varje dag under en period. Gärna ska man liksom hålla lite koll på hur mycket man lär sig under de här 15 minuterna. Hur mycket text man tar sig igenom. För att sen kunna utvärdera och se om det är någon skillnad eller inte. För det kanske inte är så roligt att börja använda talsyntes. Men om man märker att okej, men jag kanske skulle få 2 timmar mer fritid. Ja, men då kanske det är värt det. Och sen när man väl har kommit in i det. Ja, då kommer man nog använda det mer och mer. Så prova olika röster. Det var någon jag pratade, var det vi som pratade om Daniel? Ja. Lena, eller hur? Så, ja. Lena använde vid något tillfälle en röst som heter Daniel, som är en brittisk, en väldigt, väldigt, väldigt brittisk. Och jag blir så att jag typ sitter lite upprätt nästan när jag hör honom. Och extremt ogillar den rösten. Tycker den är jättejobbig. Men du gillar den jättemycket. Ja. Så det är verkligen värt att prova olika röster. Och vi har 3 svenska röster. Och det är Oscar och Alva och Klara. Själv så lyssnar jag på Alva mest för att hon är mycket tydligare så jag kan ha ännu mycket högre hastigheter. Många som kommer igång använder Oscar för att han är lite mjukare, men han blir svårare att höra när man ökar hastigheterna. Och sen så på engelska har vi kanske både 10 röster och olika dialekter och sånt där. Så där kan man prova sig igenom. Och sen hitta rätt hastighet för rätt text. Ursäkta. Och ja, men då är det ju sånt. Vissa texter är mer pratiga. Eller vissa texter kanske handlar om saker som man känner till ganska bra redan. Som man bara vill liksom ta sig igenom för att se om det finns något nytt där i. Eller vad den här personen har att säga om de här sakerna. Då kan man ha väldigt hög hastighet, tycker jag. Bara ramla igenom den. Men som sagt, vissa saker är ju mer detaljerade. Man ska förstå mer noggrant och då är det bättre att ta steg för steg. Och man kanske behöver anteckningar samtidigt, föra in det i en mindmap eller någonting. Men om man läser snabbare, då vet jag för många användare som har koncentrationssvårigheter, kan man säga, att de reagerar på saker som händer i rummet kanske. Någon flyttar på en stol eller någonting, så försvinner uppmärksamheten dit. Eller man börjar tänka på någonting som har hänt. Eller alltså inre störningar. Det låter allvarligare än vad det är. Men alltså inre distraktioner då. Om man ökar hastigheten, då händer det så mycket i öronen. Alltså det blir så mycket stimuli från talet. Så att du har inte tid att märka av de här sakerna som händer runt omkring. Någon som flyttar på en stol, eller du hinner liksom inte tänka på andra saker, utan du har fullt fokus på texten. Ja. När det i själva verket är precis tvärtom, som du säger, kan man öka läsningen lite och minns man mer. Är det din? Ja. Så det är väldigt bra att du tänker på det. Ja, men vad kul. Det är också
bra att ta upp det, för att det kan vara så här kontraintuitivt också. För att man tänker, om det är mycket saker som händer i klassrummet, mycket ljud, ja, men då måste jag sänka för att kunna fokusera snabbare. Men om man provar att öka, så kanske man först då märker att, men gud, allt annat försvinner ju. Jag har tre barn och ibland blir det jättestökigt i köket när jag ska läsa tidningen. Och då är det faktiskt så, då kan jag öka ganska mycket. Så sitter jag så här, typ, ser lite arg ut, men jag typ har väldigt hög hastighet för att kunna så, fokusera på det jag läser. Så tips för dem som har stökiga barn också. Ja, men just det är intressant också det med att det är inte riktigt samma sak kanske, men det hänger upp ganska mycket. Men vi har många barn som har varit lite stökiga, alltså svårt att sitta still. När man har gett dem hörlurar och talsyntes, så har de liksom helt plötsligt boom, suttit ner och börjat liksom ägna sig åt det de ska göra. Eller bara talböcker, liksom, samma sak, bara helt lugnat ner. För att det händer någonting med ens uppmärksamhet när man lyssnar. Det är ganska häftigt. Ja, just det, och i mitt fall som jag läser ganska snabbt, men jag läser om väldigt mycket. Som till exempel är exemplet om jag har mycket ljud runt omkring mig och jag ökar hastigheten för att kunna fokusera. Då kan det ändå hända ganska ofta att jag det antingen händer någonting så jag tappar fokus, eller det är så snabbt så jag inte kan hänga med. Då läser jag hellre om igen än att jag försöker sänka hastigheten. Så jag kan läsa, ibland kan jag läsa samma text 5-6 gånger. Men det gör jag hellre än att lägga lika lång tid och läsa långsammare. Eller kanske ännu kortare tid och läsa det kanske bara 2 gånger. Det är någonting med det för mig, min otålighet, som gör att jag vill läsa snabbt. Och det är också bra med sig när man träffar elever, att det är också ett alternativ. Precis, och andra som jag känner, de läser kanske en tredjedel, fjärdedel av min hastighet, men de bara kommer ihåg allting. De är grymma på det. Just det, man vänjer sig vid rösterna efter ett tag också. Det är bra, och som har med sig från början. Vissa säger att det är som en dialekt som man vänjer sig vid. Och där kan man också ta som exempel om man lyssnar på sig själv när man spelar in sig själv på band eller på sin telefon och sånt. Då låter man ju helt, eller många tycker när de lyssnar att de låter knasiga. Men om man lyssnar på sig själv mycket, då vänder man sig vid det också. För jag har märkt det, för jag har spelat in massa instruktionsfilmer. Och ja, så det är lite samma sak där. Man vänder sig vid det. Okej, jag hade gjort en anteckning. Ja, det är som att höra sin egen. Som en egen röst. Precis, så här är ska jag då visa lite olika röster. Men det har jag ju redan gjort. Men vi skulle för sig kunna visa några röster också. Jag ska kolla mycket. Vi har ganska bra med tid, tror jag, idag. Ja, det har vi verkligen. Ja, 20 minuter. Men det var allting jag skulle säga om studieteknik. Och det viktigaste budskapet är så här, testa massa varianter av studieteknik, och kan ni få tips av studieledning och sånt. Ja. Jag funderar på, när du lyssnar på texterna, läser du dem samtidigt? Just det, och när du lyssnar på en text, ja. Läser du den samtidigt? Precis. Jag bara upprepar frågan så att det kommer in där. När jag lyssnar på text, så om jag följer med ögonen samtidigt på texten. Nej, det är jag inte. Jag är väldigt lite det. För mig är det bra då att ha den här medföljningen som jag har vid OCR:en. För då kan jag liksom se vart jag är sen när jag kollar upp. Men jag blundar väldigt mycket när jag lyssnar. Och det är för att jag har mycket lättare att fokusera och memorera när jag blundar. Så jag, och plus att jag hinner inte hänga med ögonen heller, med att jag lyssnar så mycket snabbare. Jag läser ungefär 50 ord per minut med ögonen, och så lyssnar jag upp till 600 ord per minut, vilket är mer än 10 gånger så snabbt. Så då kan jag inte hänga med ögonen också.
Men jag vet att det är jättemånga som de följer med ögonen samtidigt, och för dem funkar det mycket bättre. Då får de se dem och höra dem samtidigt. Så det är olika. Ja, precis. Så bra grejer det här med studieteknik. Absolut värd investering att sätta sig in i. Och det finns en person som heter Tony Bussan. Jag ska skriva upp hans namn här. Syns det där eller? Hur tydligt är det där? Ja. Det är roligt att honom läste en bok av när jag gick på gymnasiet. Jag tyckte den var jättebra, fantastisk. Jag bara lånade ut den till någon kompis. Och sen så långt senare, ja, det måste ha varit, kan det ha varit 20 år senare eller någonting sånt där, så började jag igen kolla på studieteknik. Och bara, det här är ju super. Så berättade jag för min kompis om det, Tony Bussan. Hon bara, jag vet, och gav mig en bok om honom. Jag vet inte, det kanske kan illustrera just det att man sätter sig in i någonting och sen funkar inte det riktigt fullt ut eller det ramlar bort. Så därför kan det vara värt att introducera det igen. Och han är fortfarande superaktiv och han jobbar jättemycket med mindmaps. Han passar jättebra in i det sammanhanget. Så honom är värt att kolla upp, googla. Har diverse föreläsningar på nätet. Och det jag pratat om här med överblick och sånt här, typ kolla inledning, ingress, sammanfattning, allting det kommer från honom. Sen har väl han fått det någonstans ifrån, men han är det där. Ja, med det är jag klar, och om inte ni har några frågor nu så kan jag visa några olika röster som vi har. På engelska. Ska vi göra så? Vi kan ta TorTalk. Eller ni kanske har en engelsk sida förresten. Där, svårt att hitta en. Där hittar vi en text. Okej, jag har två engelska röster här. Men vi kör de två. Content the program in political science provides you with knowledge, skills and understanding to work in a variety of international political economic environments. The study of international politics include focus areas such as development and inequality. Så det är en manlig röst. Jag har tyvärr inte Daniel på den här, för att jag var inte så förtjust i honom. Nej. Och sen har vi en kvinnlig röst här också. Content the program in political science provides you with knowledge, skills and understanding to work in a variety of international political economic environments. Det här är båda två amerikanska röster. Sen har vi ju brittiska, irländska, skotska. Ja. Jag är halvindier. Min pappa är indier, så att han har. Så jag har hört mycket indiska, eller engelska med indisk dialekt, inte brytning utan dialekt då. Så det finns också här, så man kan lyssna på det. Och så sydafrikanska engelska, och det är väl de, tror jag. Nyzeeländska också, alltså du har en uppsjö olika, så du kan hitta det du är van vid liksom, eller det du vill lyssna på. Och jag tycker det är ganska stor skillnad mellan tjej och kille också när man lyssnar, så det kan man ju prova sig fram
massor. Och den här mindmappen som jag hade, den heter, skriv upp det här. Nej. Den är gratis att ladda ner. Man kan, nu när jag gjorde demonstrationen eller den här genomgången, då hade jag att den zoomade in på olika bitar. Det är en grej man får betala för att ha den inzoomningen. Men just för att skapa en mindmap för att, om man håller på att lära sig någonting eller bara samla ihop informationen, det kostar ingenting. Och den fungerar både på Windows och Mac, precis som Tortok gör, den fungerar både på Windows och Mac. Så det fungerar likadant där. Och det är ju schysst också, för då kan du dela filer, sådana mindmaps-filer med andra som studerar. Det är ingenting som är Tortok-relaterat. Du måste inte ha ett hjälpmedelsprogram för att kunna köra Xmind, eller för att kunna köra tankekartor, utan du kör samma som alla andra, så kan du de dela och läsa varandras. Och få det uppläst också, som sagt. Du kan också, om du har en mindmap, som i det här fallet, om jag klickar här i mitten, jag ska byta till en, så du tar Oskar nu, en annan svensk röst, och klickar där i mitten. Läsande talsyntes, möjlighet med talsyntes. Det blir möjligt att läsa som alla. Så vad den gör nu, det är att den liksom går steg för steg runt och läser upp allting. Och då kan man också, om jag bara vill läsa den noden, alternativ till kurslitteratur, då klickar jag där. Alternativ till kurslitteratur, det betyder att blir det möjligt att läsa. Så vad man gör, då läser den och sen läser den alla under. Vad man kan vara noga med då, det är att nu hade inte jag satt någon punkt efter alternativ till kurslitteratur. Och du vet inte om ni märkte det, men när jag läste den så gick den direkt på att läsa nästa grej. Men om jag slänger in en punkt här. Och så läser jag den igen. Alternativ till kurslitteratur. Men Tortok blir det möjligt att... Så då får man plötsligt en liten paus där. Vilket man vill ha. Så det hade jag satt det på andra ställen. Men där, ja just det, lite där har jag missat. Ja. Med det så... Jag är jättenöjd med det jag har att säga. Så om ni har några frågor, men om ni inte har det så känner jag mig ganska klar.